Hejsan. Då ska jag försöka mig på en liten beskrivning, tutorial, om hur jag har gjort det här kortet. Så får vi bara hoppas att det lyckas med inspelningar och annat. Det första vi ska göra är att skära till kortbasen och mönsterpappret. Och kortbasen, vilket då är det gräddfärgade kravstocket. Nu kommer jag att säga måtten centimeter. Och ni som vill skära i inch på själv, kolla efter hur mycket det blir. Så kortbasen är 29 centimeter. Och då är den ju så, 29 centimeter. Gånger 15 centimeter. Och mönsterpappret är 11,5 gånger 14,2 centimeter. Jag ska bara plocka fram min skärmaskin så återkommer jag. Sådär ja, då har vi skärmaskinen på plats. Och så stoppar jag in mitt kardstock. Och så hittar jag 29 cm här borta. Där någonting. Och så skär vi bort. Och så skulle det vara 15 cm. Hittar vi det där. Så där, då har vi en bit som är så här. Nu ska vi viga eller vika den på mitten. Jaha, och så blir det ju bekymmer med en gång. Eftersom Marta Stuarts lilla, ja även den stora sån här skårbord, är i inch. Och jag då har ett mått i centimeter. Så då tog jag och mätte med linjalen. Så jag fick upp det i inch. Och den är ju 11,5 inch. Och det blir 5¾. Så där satte jag ett litet märke. Och då är den nästan rätt. Så tar vi 5¾ här. Så. Det som sticker ut, då kan man ju det kan vi klippa av sen. Om vi hade hållit oss till inch hela vägen så hade det inte blivit något sånt här liten glipa där. Så då var det det. Nu ska vi fortsätta med mönsterpappret. Så, och då använder jag mig alltså av Primas papper. Moulin Rouge. Och jag har baksidan. Som är en liten gråblå ton. Och då skulle mönsterpappret vara 11,5 cm gånger 14,2. Så här 14,2 tar vi så. Det är en och det är två. Sen är det 11,5. Så. Och är man då som man vill kolla ordentligt så kan man ju lägga detta här så här. Ja. Det ser ut ju vara bra. Ja. Kör vi på det. Så där ja. Det ser väl bra ut. Så kommer spetsen här nere. Då ska vi plocka fram maskinen så att vi kan stansa ut lite från Spellbinders dice. Får jag ändra kameravinkeln ett ögonblick bara. Så där ja, då var maskinen på plats. Jag har lite kardstock. Och sen har vi då Spellbinders Nest Abilities Floral Ovals. Där var det igen. Det är det största vi ska ha. Och så har jag den här med båda två ner i en platta så. Och sen så kardstocken. Och så brukar jag lägga den så. Där så jag vet vad jag har det. Och så
alltså den plattan på och så kör vi igenom och ska se så det funkar. Sitta mig. Så där någonting. Så. Då ska vi embossa den. Då tar vi en matta. Så lägger jag den där och den ovanpå. Och så. Och så är det alldeles för tjockt för att köra igenom. Så nu får vi ändra så att vi bara har den ena tabben. Tab 1 nere. Nu vet jag inte hur man gör med kettlebag. Där har jag inte testat någonting. Så, och så kör vi igenom. Sådär. Så tar vi bort den. Så, nu har jag ett sånt här verktyg med sån här som man kan plocka upp saker med. Och så på andra sidan är den ju lite spetsig. Så då tar jag in den lite försiktigt så. Och bara putta ner pappret. Så ser ni att den har blivit lite embossad. Så de sakerna som inte har kommit ut kan man ju ta bort. Genom att peta lite sådär. Så blir det fint va? Då har vi kommit så långt. Nu är det ju de andra bokpappret och texten som ska stansas ut. Så, då tar jag en bit från boken. Nu vill jag ju ha så att det är text på hela. Så då kan man ju liksom testa sådär. Här kanske. Här. Så kan man ju se sådär i text som man vill ha det. Jag vill ju ha det runt om hela. Det var kanske lite dåligt, men här. Här blir det ju. Så då väljer vi den. Så nu kan man ju välja att göra på två sätt. Antingen klistrar man pappret på en bit kardstock först. Och sen kör man igenom. Och det är väl kanske det lättaste. För annars är det ju svårt att få kanterna snygga. Så att de blir exakt. Så då gör vi så. Så då har jag klistrat på bokpappret på en bit cardstock scrap bara som jag hade. Så ska vi se här, så ska vi ha den på. Och så kör vi igenom. Vi kan ju embossa den också lite grann, mattan, dreisen, och så ska vi ha tabbet. Vi ser nu så att jag till kameran, vi ser så den är bra. Och så kör vi igenom den. När man embossar så här så gör det, det syns inte så mycket, men det blir en liten kant i alla fall, en liten nedsänkning eller upphöjning, vilket man sidan man använder. Så, och sen var det då texten. Ska jag göra likadant med den, klistra den på en bit kardstock och sen så ska jag stansa ut med den som är lite mindre. Så där, då ska vi skära ut den. Båda tävarna nere. En platta där så lägger vi det på. Och sen så
ska vi se så det blir rakt. Där någonting. Kan väl hamna i mitten va? Och så den andra plattan på. Och så kör vi igenom. Så. Då har vi den. Då har vi bokpappret, den och de övriga delarna. Sådär någonting. Ska jag plocka undan maskinen så är det väl dags att börja inka kanter. Så då har jag plockat fram lite lämpligt ink. Ice Brows, eller hur det nu uttalas, Tim Holtz. Lite sådär gråblå kan man väl säga. Och det vi ska inka det är ju den först och främst. Och jag har en sån här non-stick matta under som gör det lite enklare. Så börjar man ju alltid lite utanför och så går man runt så här. Nu är det ju inte någon, det är ingen större vetenskap detta här. Eftersom det inte är så mycket som ska synas. Och där släpper klistret jag här. Och komplettera där. Det är bara det hur mycket jag vill ha. Så någonting. Tror jag väl blir rätt bra. Och så döljs det utav denna här. Så någonting. Så och då har vi denna här. Översta. Och denna gången tänkte jag använda mig av antiklinnen. Och nu är det inte alls särskilt mycket som ska till här. Det är bara det att den ska inte se så vitt ut. Vi ska se om jag ser syns. Jobbar man lite runt kanterna. Lite inåt kanske. Det är ju ingen skarp färg det här. Men det gör skillnad. Sådär någonting, då är jag nöjd med den. Sådär ja. Jag tog lite av den här gråblåa inken runt kanterna på mönsterpappret också bara för att det vita skulle försvinna. Och sen har jag monterat ihop de här genom att använda de här 3D-kuddar. Nu ser där är lager och jag har även på här på den sidan så det kommer upp lite. Nu väntar man att sätta på det. Då var det spetsen som ska på. Och då gjorde jag så att jag satte. Vi ser så jag syns. En bit tejp här nere. Man kan ju använda sig av blötlim också om man vill. Så nu kommer jag säkert inte tillför av den bara för att jag filmar. Jo. Så. Och sen ska vi plocka bort lite saker här så jag kan röra mig. Lägger vi spetsen sådär. Och sen ska den ju vara så jämn som möjligt. Vi ska se här. Jag tar den där. Där någonting. Så. Det är väl bra. Ska vi klippa av detta här.
Och sen är jag ju så där så att jag har ju sytt mycket mina dagar. Och då ska man ju alltid zigzagga kanter och så här. Men det går ju inte. Men därför vill jag gärna ha liten aning klister på kanterna så att det inte händer någonting. Att de är bråken och sånt där. Pytter lite bara så där. Så. Och då kan man ju välja att sätta den på nu. Och sen klistra på pärlbandet. Eller om man vill göra det klart och sen klistra på den. Så, nu satte jag satte tejp på baksidan. Jag har ju en sån här fin sån där maskin också. Men den tar ju upp hela utsikten från kameran så det kan jag ju inte använda. Så nu ska vi försöka få den här på mitten. Där någonting. Ser väl bra ut. Sätter vi ner den. Så. Och så ska vi då klistra fast den här. Och jag kommer till att använda mig av Glossy. Tar vi och klistrar fast det mesta. Jag drar en sträng här. Och sen så sätter jag dit den så. Och sen tar det en liten stund innan det torkar. Så jag gör det utan att spela in det. Och jag återkommer. Så det var dags att göra lite blommor. Jag har använt mig av den. Stansar ut 4 stycken i typ då röd eller vit och sen en grön till bladen. Den stora och till de små så likadant 4 stycken i färg, kardstock, rött eller vit vad man nu vill ha. Och en till ett blad. Och sen behöver vi ha lite ink. Detta är vintagefoto. Jag har redan stansat ut. Vi kan ju börja med en blomma. Jo, man behöver ju det här också. Det är sån här grön blomstertråd. Men det går bra med annan metalltråd. Jag gör det här för att det är inte alltid jag använder sån här metalltråd till blommorna. Men om de ska formas lite och komma upp lite så är det bra. Om man inte vill, om man gör några blommor i förväg, om man inte vill använda det kan man bara klippa av den sen. Så, då får vi se här, så jag håller mig inom. Då brukar jag göra så, nu är de ju väldigt små. Jag kan göra den stora först, det kanske lättare för jag att se. Då tar jag och sen så viker jag. Så de blir lite spetsiga. Ni ser. Behövs inte, man kan rulla kanterna också. Jag tycker det är lättare när man sen ska få ihop dem. Sådär någonting. Och då gör jag det på allihopa. Det behövs inte mycket. Så. Så där någonting. Och så plockar jag fram min gamla musmatta. Och i och med jag använder den här metallträden så ska det vara ett hål i mitten. På de här så gör vi det. Hoppas jag verkligen att jag syns. Sådär. Och sen har vi ett sånt här litet embossingverktyg. Med 2 runda. En lite större och en lite mindre. Jag tar lite större och sen så ses jag inte. Och sen bara tar jag
Kör under lite så ser ni att den reser sig. Gör ihop lite. Allt för att göra det lättare att forma blomman sen när man ska få ihop den. Sådär. Jag tar en stor berget, en stor blomman. Så det, jag har bara klippt av den och så har jag format en liten ögla på toppen. Bara för att den ska inte glida av. Så stoppar jag den i blomman. Så om öglan i. Ser någonting. Den kommer inte till synas sen. Och så ska vi ha lite lim. Hopp. Lite lim säger jag. Och så kommer det hur mycket som helst. Men det kommer ju inte till synas. Det är hela. Så där. Och så ska man få ihop den här till en liten knopp. Blomsterknopp, sådär någonting. Behöver kanske komplettera med lite mer lim. Man får ihop det så. Så håller vi lite där. Kanske behöver ha lite mer lim på den. För den håller ju ihop några stycken där. Så. Så. Det är början. Sen fortsätter vi med nästa. Nu ska vi försöka få dem lite omlott. För det ser snyggast ut när man ser den. Lite lim här runt kanterna igen. Så där ska vi se här hur det... Där någonting blir nog bra. Och så formar vi den också runt. Inte fullt så tajt som den första. Och så håller vi lite. Och så fortsätter man på det här viset. Lim. Sen kan man ju själv bestämma hur stor man vill ha den. Hur många sådana här blommor man vill ha alltså. Ska bara se så jag hittar rätt. Det där blir bra. De här blommorna blir lite högre. Än vad till exempel de här rosorna som man kan göra på ja, timhållsvis. Så man kan ju stoppa där om man vill, men vi tar en till. Så och sen så ska vi ha den så. Och så drar man till lite, men inte för mycket för det är ju papper. Drar man för hårt så kan man ju dra in genom metallträden. Så, man kan sätta den så där någonting. Och du drar lite försiktigt så formar den sig. Så. Så var det lite löv då. Kan ligga där och torka. Tar vi den stora då och så gör vi likadant. Spetsa till dem lite. Ett hål i mitten. Vi kan ju köra under med den också så att det letar formar den. Så. Men här... I och med jag använder mörkröd så bryr man inte så mycket på inken. Men på blåna vill jag ha lite lite ink på kanterna så de ser lite använda ut, eller vad man kan säga. Mer naturligt i alla fall.
se någonting. Där. Och sen stoppar vi i den. De kommer inte att synas så jättemycket under blomman, men det är ändå lite grönt som sticker fram. Så det. Så, och likadant lite omlåt här. Så där någonting. Limmet torkar ju snabbt. Så. Det var fint. Och då gör man likadant med de små. Fast det är ju lite pilligare. Jag gör en liten så ni ser också. Vi började med att vika ihop dem lite. Spetsa till bladen. Lite besvärligare. Nu skulle man ha såna här fina naglar. Så. Om man vill testa detta här så kan man ju börja med de större blommorna. Så, nu kan vi vänta med bladet. Så, och sen så ett hål i mitten. Och sen så kan vi runda till dem lite, så det är lättare att forma dem. Så. En bit tråd, eller metalltråd. Med en ögla där uppe. Genom en av dem. Så. Nu ska vi ha lite lim här. Då drar vi ner den där och sen formar vi till en liten knopp. Rätt så tajt. Dels så kommer ju inte den till synas vajern inuti. Eller metalltråd är det. Vajern är kanske tjockare. Så känner man att den inte sitter fast så kan man ju lite. Så. Någonting. Och sen fortsätter vi precis som vi gjorde med den stora. Lite svårare att se att det blir omlott. Så formar vi till den. Det är bra om man använder ett lim som är snabbtorkande.
Sådär. Rent tyst, alltså det kräver sån koncentration det här ju. Så, och så nästa. Och så ska vi ha ett bit löv, det gör jag likadant där, viker till dem lite. Hål i mitten. Lite form sådär. Och så ska vi väl ha lite ink på den också. Man kan ju ta det i den andra ordningen ju, att man inkar kanterna först kanske och sen viker ihop dem. Så. Ja, får vi dra ner den lite, annars får jag inte plats med limet. Där. Och sen lite, håll på det lite där så det fastnar. Så, sen torkar ju limet så klart så det kommer inte att synas sen. Så nu har vi ju två stycken då. Nu pausar jag lite så gör jag de andra. Kommer jag tillbaka? Sådär ja. Då har vi lite blommor. Nu ska vi bara göra en liten ranka av dem om man säger så. Jag har lite verktyg här. Och vi börjar med den stora då. Så börjar jag till den lite. Och så kan vi ju ta en vit då. Sätta där någonting. Och så snurrar man ihop. Så. Och sen så tar vi väl en röd på den sidan. Då tvinnar vi ihop den. Någonting. Där. Och så kan vi ta en röd på den sidan då. Och sen tar vi en vit där nere. Ser bra ut. Sådär någonting. Jag kan se här. Jag har inte klippat fast det andra heller. Vi ska ta och titta lite. Ja, men det ser väl bra ut. Och så tar vi den andra. Det vi kan börja med nu. Den. Börja till den lite så den blir lite så. Och så tar vi en röd. Där någonting. Tvinnar ihop. Röd på den sidan. Så. Och så tar vi en vit. Vi ska se där mellan där någonting. I med det är det här tråden så.
Så, det blir väl bra. Klipper jag av de här extra bitarna här. Vi gör dem igen och igen då. Sen kommer jag till att sätta fast dem med en sån limpistol. Och då blir det ju, kanske känns lite dingliga nu, men när man sätter det varma limmet på så kommer de till att sitta ihop på ett annat vis. Så gör vi likadant med den. Får jag återkomma för att jag har limpistolen på ett helt annat ställe. Så jag återkommer när jag har satt dit dem här. Så där. Nu är blommorna på plats. Och jag har satt fast den också på 3D-kuddarna. Spetsen, pärlbandet har torkat. Då ska vi väl sätta en liten stämpel där bak. Sådär. Och då har jag den som heter handgjort. Handgjort av. Så nu måste jag testa först. Jag är lika nervös varenda gång. Sätter vi den där någonting? Så. Och så. En liten penna. Så. Sådär. Det blir väl bra. Om ni har vägarna förbi Skaparlustens affär, fysiska butik, så kommer jag att gå ner med den till Elona nu. Så kan ni titta på den där. Tack för mig. Hej då.